Är du på jakt efter att koppla upp ett antal I/O för driftövervakning eller fjärrstyrning via mobilnäten? Ja, då kan DIN6 vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. DIN6 är en enhet som erbjuder övervakning och fjärrstyrning via mobilnäten. Den här kopplar upp sig med hjälp av det inbyggda GSM- och 3G-modemet. Den här har ett antal olika I/O-portar och den har då 4 stycken digitala ingångar. Den har en analog ingång som kan hantera 0-10 volt, 4-20 mA, men också PT100 eller PTC-givare. Den har 2 stycken reläutgångar och de här reläutgångarna kan styra upp till 6 ampere vid 230 volt. Så de är ganska kraftfulla. DIN6 utgångar kan styras via en app, via webbläsare, via sms eller genom att man ringer till den och knappar in en behörighetskod. Om någonting händer på ingångarna så skickas larm på samma sätt och det kan vara upp till 25 stycken användare som tar emot larmen. Den här kan också kopplas till ett överordnat larmsystem tack vare att den kan hantera SIA-IP-protokollet som är ett väletablerat larmprotokoll. Om vi tittar inuti enheten så finns här plats för SIM-kortet, det finns en antenn som är möjlig att skruva av om man vill sätta en yttre antenn och det finns plats för ett 9 volts laddningsbart batteri för backup. Och det här batteriet laddas konstant när enheten är igång och driver enheten i upp till 30 minuter om någonting inträffar. Spänningsmatning sker med hjälp av 12-24 volt eller direkt till 230 volt, lite beroende på vad du har för något att tillgå i din anläggning. Den här enheten kan du skicka larm direkt när någonting inträffat eller användas för att logga värden. Och om du väljer att logga värden med den här så kan du mäta ett värde var 30 minut i upp till 16 månader innan det är dags att tömma enhetens minne. DIN6 är en kompakt enhet för dig som har upp till några I/O och som vill kunna styra kraftigare laster. För mer information om DIN6 så tittar du på vår hemsida www.induo.com. Du kan också slå en signal på 08 659 4300 och prata mer om produkten direkt med oss. Tack och hej!